Jag tror att det är svårt att sätta upp mål hur man ska kunna komma tillbaka fort, för att det kan bero från person till person, från barn till barn, vad som händer under graviditeten, förlossningen och efter förlossningen. Så jag tror man måste göra det på sitt sätt och känna efter och lyssna på sin egen kropp och sitt eget barn. Under graviditeten så gör ju kroppen massvis med förändringar inför att skapa och föda fram ett barn. Och de hormonella förändringarna gör bland annat att både ligament, bindväv och fascior i kroppen blir mjuka. Det kanske till och med är så att du inte kommer få samma kropp som du en gång hade. Och det är viktigt att vara ödmjuk inför det och vara beredd att anpassa hur du tränar och vad du tränar efter det. Jag försökte att så fort som möjligt komma ut och gå efter jag hade fått båda barnen. De första promenaderna var ju inga långa promenader, utan det var korta promenader med korta steg. Men det var ju härligt att komma ut, och han gillade att åka vagn redan från första början. Han hade tur där. Jag fortsatte vara ute nästan varje dag. Ibland var det lite längre promenader, ibland blev det korta. Jogga några steg när jag var ute och gick, beroende på min form och om bebisen ville ligga vagnen eller inte. Det var lite olika. Så att jag anpassa mig efter min kropp och efter hur han mådde. För att komma igång med träningen igen så måste man börja med en stabil bål, alltså en stabil kärna. Och det kan betyda att du kan ligga på mattan hemma i vardagsrummet och bara göra små och få övningar. Men man måste börja någonstans, och det kanske handlar lite grann om att man ska sänka ribban för vad som är träning den första perioden efter förlossningen. Så det är viktigt att du tar dig den här tiden och inte stressar med att komma igång, för det kan kosta dig på längre sikt. Alltså när jag väl kom igång med löpträningen på riktigt, så jag har aldrig sett som något hinder att springa med vagn. Utan bara varit glad att jag har kunnat komma ut och springa. Båda mina barn har älskat att sova vagn. Det jag brukar tänka på är att när jag har sprungit ut, att alltid tänka på att om det nu är så att de inte vill åka vagn idag, då springer jag hem. Att man inte gör upp en plan att man ska springa en timme och så blir man besviken för att man bara kan springa en kvart. Då får man försöka igen nästa dag.